Oskar Svärd, två gånger har han vunnit Vasaloppet, 2003 och 2005. Medan Jerry Arlin jagar sin första seger. Och nu stakar de upp för den där rätt jobbiga backen också. Ska de snart ner under vägen. De har en liten knalle till som ska över här innan de får vika ner och går under vägen. Just det. Och avståndet har vuxit nu till trion som är bakom. Det är 17 sekunder nu. Och då är det Andreasson som går upp och Brink går in bakom honom. Och Aukland ligger nu efter Brink. Och då kommer de inte att kunna komma i fatt, utan nu är det de två där framme det handlar om. Och de är uppe för sista stigningen. Nu är det utför ner under passering under vägen. 2 kilometer kvar alldeles strax. Nu är det näst sista kilometern. Under järnvägen och vägen och in på Prästholmen. Jerry Arlin, storfavoriten till segern i Vasaloppet 2007 i täten, men i hasorna har han tvåfaldige vinnaren Oskar Svärd som har spurtat sig till 2 segrar. Men Arlin är ingen dålig spurtare heller. Nej, han har slagit Svärd i spurt i världskuppen i år när de har möts. Och nu trycker han på en gång till, precis som han gjorde förra året. Då gjorde han en sista fartökning på den sista kilometern, Jerry Arlin, och då skakade de av sig 2 stycken åkare. Men Svärd, han biter sig fast i rygg och nu tar han inte något mer dragpass. Nu är det laddning för spurt. Ja, men här ska ju Jerry Arlin absolut i det här läget kliva av nu och låta Oskar dra ett tag. Annars tror jag han får otroligt svårt. Och nu tittar de bakåt och ser vad de har de andra. Hur mycket de har råd och lurpassa. Och då går Svärd fram. Alldeles frivilligt. Arlin får ligga bakom en liten stund. Snart börjar den sista kilometern av det 83:e Vasaloppet. Och det är 2 stycken åkare det handlar om i täten. Oskar Svärd, Ulricehamn, Jerry Arlin, Östersund. Tittar var de har de andra. Det är nog ingen fara, utan nu... Är det ingen som vill dra åt den andra? Ingen dra åt den andra. Nu väntar de. Sista kilometern har börjat. Och Svärd smyger in bakom Arlin. Fortfarande syns ingen runt kröken där borta. De kom nu, men de har ingen chans att hinna fram. De kan lura länge på varandra här. Ja. Nu är det platt och så förbi campingplatsen. Och så ska de upp för älvbrinken. Om ett litet tag. Tempot har sjunkit nu. För nu laddar de. Spelar det någon roll vilket spurtspår man har idag, Ander? Nej, det tror jag inte. Jämna förhållanden. Det har varit ungdomar här och åkt i spåren under en längre tid, så de ska vara ungefär likvärdiga. Och snart är de framme vid älvbrinken. Och det är packat med folk här längs upploppet, längs
längs Vasagatan. Och Oskar Svärds skidspetsar snuddar vid bakändan på Jerry Arlins skidor. Och där sätter han in en stöt igen, Arlin. Men Svärd är beredd på att den ska komma. Och Arlin får väl kanske någon liten meter. Nu är de uppe, nu är de inne på vägen här. Men ännu inte på själva den sista upploppsrakan. Och Svärd ligger precis i ryggen på Arlin. Arlin med den högre frekvensen, Svärd med lite längre tag. Och jag ser dem ännu inte där borta. Nu viker de runt hörnet snart. Nu passerar de kyrkan och lockstapeln. Och nu byter Oskar Svärd spår. Nu har upploppet börjat och Svärd, han närmar sig. Ja, han har bra tryck. Han är uppe jämsides och han är förbi. Oskar Svärd har greppet. Jajamensan, Oskar Svärd går mot sin tredje Vasaloppsseger. Därför att Jerry Arlin blir slagen igen i spurten. Han kan inte svara, precis som förra året. Då det var Tynell vann, men nu blir det Oskar Svärd som vinner för tredje gången Vasaloppet. Och Jerry Arlin är tvåa. Ja, det var mycket mäktigt gjort av Oskar Svärd. Det var inget snack om saken. Han har inte haft någon bra säsong, men när det blev Vasalopp, då var han som allra bäst. Och spurt om tredje platsen. Jörgen Aukland mot Jörgen Brink. Jörgen mot Jörgen. Och det är norskt grepp om tredje platsen och det blir norrmannen. Brink gör en bra målgång i och för sig, men norrmannen också. Han har foten just före svensken. Men Oskar Svärd, vilken Vasaloppsåkare! Ja, det måste man säga. Det var otroligt starkt gjort och ett härligt, rent utbrytning när de var ärliga i sina tag och till och med bjöd på dricka där. Det var en fin gest och en stor seger för Oskar Svärd. Och man lider lite grann med Jerry Arlin som är så duktig men som inte lyckas knyta ihop påsen. Nej, andra plats 2 år i rad och Fredrik Östberg går i mål som sexa, Jon Christian Dahl som sjua, Rickard Andreasson har dessförinnan kommit i mål. Han var ju hack i häl på Jörgen och Jörgen. Hallingstad, norrmannen, kommer sen, följd av Erik Eriksson ifrån Mora och så Raul Olle. Och så kommer Niklas Karlsson, Mora. Thomas Stoyer från Österrike. Och Jimmy Jonsson ifrån Orsa som förbättrar fjolårsplaceringen med 10 och blir 13:e detta år. Och Andros Verpalo sen i mål som 14:e man. P.O. Svan. Och Reshak. En trött Reshak glider in under måltribunen nu. Ja, det gick fort på slutet. Så tätt som det var. Så sent som i Eldris. Så har det blivit på de sista 7 kilometerna när farthöjningen kom. En ganska hyfsad spridning ändå. Ja visst, det var många åkare som var med och hade gått på max länge för att få kontakter medan de här bästa åkarna hade väldigt mycket krut sparat. Reshak in som 17:e man gick sitt kanske sista Vasalopp. En stor skidåkare som aldrig då fick vinna Vasaloppet.